Så jag ser vidare fra här där Maria kommer in till Ström med bästa start. Jo, tack för det här. Och just det här så låt att komma tar 22 spelare in i Wetland samarbete med Simon Domar någon tar Lars Müller och vi ska leda ner till snittet. Och nu det är nästan kvalter här ja Josef Lau Röjch från Viking och Askorum men det här för Genka. Vi kan lycka täcka Liene och Jutnen och Lie och i mål Henrik Lindart Jensen. Och så utespelare nummer 1 till Essen Scholzat, Andreas Paulsen, nummer 4 Alex José dos Santos, nummer 5 Jakob Andreas Korpo, 6 Fritleif Lampanon, 6 Daniel Lechne, nummer 8 i Boje Reiners Pedersen, nummer 9 Kristoffer Jakobsen, nummer 15 Endente, nummer 16 Nils Paul Danielsen och nummer 1 Petro Tarakon Anton. Och här såg vi med landa att det är två karantäner av UF-linon. Och det är var tutningar med spelare ganska särskilt i offensiva spel och så UF Andy Olsen och Ari Ellensgård Bayer. Och en gång det you have a bad mål och upplägg och så och så just när UF lite är så att har rakt med en Viking Greve Shaman så bunch någon så här UF bara fyra. Lie cha Viking halt i SS den offensiva rutan där kanske just där så distnar här är det här offensiv och Likla spelare vill jag säga att här är och Atler inne lagen komma till här men Löt och Elias Rasmussen i målen så det Hannes Jakobsen nummer 4 Atle Kregersen Shay från Benjaminsen så vi nämnde offensiv spelare Filip Georgievic blir inne för Viking vi nutchtalnon Martucci är Sölve Vatnamar och en atlet offensiv spelare nummer 11 Hans Paul Samuelsen nummer 13 Miverien Erling Jakobsen 16 Hans Jörgen Joros nummer 40 Gunnar Vatnamar och så det toppskytten Cha Viking och Adesina Laval. Meine skott första mål där kan stå Kanna Maria ska starta med överster och där 1-2 mål att för Clement Olsen. Så han är väl like blåa toppskytt i Kapinch New York. Annars är det ju sånt en så i framhärjen Clement Olsen som har varit toppskytt nu. 4 år där och Arsenal ligger till att blåa där 15 år där om man skorar några träd och helter Adesina Laval och Patrik Johannesson nu på 60 att han fyra sig. Det ser ut att det är att ha verur UF vi ska börja när det och så kan jag se på en väg när här är akkurat brödingar gjortar och UF uppsätt länchen då är annars så alltid är ganska starkt med varje chattime och i alltid handlar är ofta är det ganska tant så här friast ut chattime och i varje Endente han ser ut som spelar som främst i allepare cha UF och det att för han och i center chabalten och nu tar ska färda att sätta disten igång. Så tar vi av och så tycker jag hur tar för att dricka. Här får det sen så igång på Reiners Pedersen om man i högra till Fritleif Lampanon som spelar högra backe. Och så finner vi lägga till en Dente spelar långt rätt till Boa i rum till alltid det är Santos i färran här ja. Av vänstra backe starten är nya Eknar Holva. Färran stått nyan till nummer 16 Nils Paul Danielsen har vi tacklat det av inkast till UF. Och det är alltså Jakob Andreas Gorpo och Petro Tarankon Anton spelar och Miverien i UF där. Och så spelar en Dente långt fram med kanske inte upp i allöppna som jag säger. Det så kanske syns så snart ut kanske en Mivatlar plats så det ut. Och här på Jens Pedersen i färballen rymliga går stöv och in i Viking-hållene. Venter väl vid någon och man i högre till Daniel Lechner. Einmal i någon och det är Hannes Jakobsen. Hannes blockerar inlägg till honom och tar vidare inkast till UF. Och UF har sända 4-5 mans in och i brottslagen till Viking. Så vet inte kastat av längt eller stått. Det kommer in i brottslagen till Kristoffer i färran här. Och frater till 6 Fritleif i Lampanon till Daniel Lechner väntar väl vid någon en Dente man kommer in i brossa i min kan det vi tar gott varje spel från Erling Jakobsen och Stecker Hasson Sharon Bolton där och det var målspark till Viking. Elias Rasmussen att ta målsparket stått till Lisebaran Atla Gregersen åter till Malverian Elias som nu sparkar bollen nian och UF halvorna här där Tarakon med skallaren himvägen och så står det två spelare samman här där frispark till UF frispark till Andreas Paulsen. En Dente täckte om man till Santos av vänstra backe. Han spelar alla vägen om man till Malverian Henrik Lindart Jensen stått ut till Einesjö till Petro Tarakon åter till Malverian.
som så en nog så rolig början här, inte målmöjligheter från början av och Vikingur lägger inte presse så högt. Och jag får få tog och plats att spela bollen ner mot midrangen och så ser det där pressen som vi såg här. Vinna bollen av UF nu med så en vanlig Elvering här stäcka tog Santos för färdra honom för UF. Spelar han till Endente som snackade om hålla jal, men det är så alltså inte lyckas nog en mer very känt om Mivatlära platser Endente. Och bollen når man till Henrik Lindhard Jensen UF målvariant som nu sparkar han igen och Viking hållna kvar vinner handan här Viking är först men här kommer så börjar den Pedersen in i midrange center man högre till Kristoffer Jakobsen som inte förfärdar bollen och bollen till inkast till Viking Hans Jakobsen för att ta det. Inte så långt från hans räkna brottstäger marsche ut i vänster så ju Viking till som avskårner sita och stanta till alla flesta. Inkastet stått till så Vattnamar att till Hannos bollen för ut inkast till Viking. Näkra meter långt fram i hessa för och Hannos kastar ner till Adishina Laval och Tarakon kommer ut i någon och får vända bollen och göra UF-arner. Och alla vägen man åter till Malverian Henrik Lindhard Jensen till alla Bruckneck UF-arner här till dessa första minuterna. Stått till Jakob Andreas Skorpo, stått till Endente tar väl in i Eknar Holvi och spela sina mittlen UF-arner och nu sätter Viking resten ett press av bollen för ut och tar inkast till Viking och det är den där touchmeter in i och jag fallna hinner med nu i högre så ju tror Viking. Så det här teacher vi är nog vinter ska så SNCS där lukar vi att ha snutt i en dent i här men han färskar alla bollen retur från Benjamin sen till Laval där är en touchmeter utanför brottstad i mittfältet och spelar han ut och i högre här kommer Vattnamar ska röna komma till ett inlägg kommer Vattnamar men här är en UF 4 och tar inkast till Viking och här Lahiane Plia där jag kastat det längt in i brottstaden där finns ett neckmål på att ger till landskapen nu där ser man nästan 9,5 Josa Blair in i UF brottstaden där är möjligt från Benjamin sen ska röna snitta hända och göra men det är Santos och vinner den första vi Atle Gregersen sätter sig i jötnen han spelar samman sig för han där är det utanför brottstaden spelar som både midrange här i Hans-Jörgen Jules den ensamatler räcker och Daniel Latch nu ute ska sända en boll nian och så tar Gras Paul samman sig för i hasen bollen och sparkar alla vägen om man till Eknan Malverja Elias Rasmussen. Själva Vattnamar tror man att ta emot bollen från honom. Han finner en frian Gunnar Vattnamar. Djordjevic fär bollen nu. Kommer in i brösta i en UF. Läckra på tvärs och att Kina Laval 1-0 till Viking och som så Angegal vi uppspel och Viking men må säga UF värjan inte ordentligt till stigar. Vi har som för någon allt och bäst sälj ut i högre så ju här det ända via Djordjevic för färdra bollen och han finner reisen i en pura frian att Kina Laval som lägger Viking gatan och det spalt i 5 minuter. Ja, och samstundes som det kom ett mål här så skiljer det resten kom mål ärasta lagt höra Maria. Där hörde vi att P36 här var Laxia 8-1-0 emot Skala, på 60 division och Skala. Och här ser han Erving. Här ser han vi att UF försvär åter på ena vägen på Reiners Pedersen. Vi har någon gåan skott i här. Bollen lagt ut från till Bo Reiners Pedersen skjuter men akkurat om man för en fin möjlighet till UF. Det spännande Patrik Johannesson och skorrar för P36 och Skala. Så det är här och Skala är att malen är kommen här till. En kast till UF. Ja, och så hände det men jag vet var det ute här att UF tar svära och rättligt kött åter det var en go Elving lagt ut från Bo Reiners Pedersen som stod inne i brottsteinen och Viking och fick han så näka bättre skott han skjuter hårt men han får akkurat om för tvärsstånds där jag ser han ska ötla för det mål här och så heter vi riktigt Elias Rasmussen att bjärka så UF spalt sig till sin första stora målmöjlighet här så vi ser att för att han kommer byta från sig.
Det så Atle Gregersen och i Fädra Balsnon, Lise Barncha Wichinges, att det stod utan för Eknan Brottstad till Erling Jakobsen. Erling Atter till Atla. Atle Röjna finna en vilägare uppe i UEF-halven ända vi att Santos för Fädra, Elbringsen för Atla. Han spelar in i sin ekonomiverje till Petro Tarakon Anton, långromman till Frittleif och i Lambanon. Det är så Frittleif, han spelar ner mot Endente. Endente hever Erling Jakobsen i snön, men väl spalt på här till Andreas Paulsen. Han finner så Daniel Lätjen, där är Kristoffer, men han gör allt och sagt ja. Filip Djordjevic för bollen av någon. Så det är Elias Rasmussen, han sparkar bollen igen och UEF-hållna. Tarakon och Laval och i luftes det här, kvar för att inkastet här för UEF. Alltid det Frittleif och i för att täcka till. Frittleif i Lambanon, spelar högra batch och UEF i det. Tekta stått till Boar Reiners Pedersen. Boar för bollen efter från Frittleif. Och en där finna Andreas Paulsen. Och det är ett UEF att kommer till här ut i högra sida. Daniel Lätjen fotlar för. För han kommer in läge. Han får fram vid Hannes Jakobsen och kvar så gott inlägg och rätt. UEF har jävla till 1-1 och i hållet det Nils Paul Danielsen och sätter foten av här. Och vi må bara rosa Daniel Lätjen som verkligen affär. Vinstra batchen tja Wojciech att dansa efter synnare på här. Fentar alltså inte rätt och fram och kommer så vi någon gåen inlägg och så vi jauna till 1-1. I menar det var Hans Paul Danielsen och vi fick foten av handan bollen om inte så ska jag för finna det ut det så det ser ut. Men alltså händiga ryggdyster här och i Fokla för Först Wojciech går i läs i 8 vi mål från Laval. 5 minuter var det färner och det gick bara 1 minut så är UEF en stora möjlighet till 1-1. Och nu är det spalt och i 90 minuter så är Nils Paul Danielsen jauna till 1-1 för UEF. Och vi kan bara säga att UEF alltså nu tar i Wojciech går i läs i 8-1-0. Ta halvtid vid så i så här tendenserna från neck från distan här till i år att det är helt enkelt väl och lätt att skåra mot dem men i alltid UEF li och bollen någon i alla för en här till det ser gott ut alltså där är Tritcher i Elbrink någon spelar bollen skilla gott så i mitten och ett landa en här till att för en väl upplagt Daniel Lätjen som här bjöd i Wojciech var inne väl och ända är vi att finna Nils Paul Danielsen så en frallig det står här till det var salt och touch mot det vi finns 2 mål. Wojciech går bollen nu Gunnar Wattnamar som är högra backe stått till Atle Gregersen att till Gunnar helt om man och i Eknan Brottstad till Elias Rasmussen. Getri Elias spelar stått ut från Atle Gregersen. Atle kan han blir och komma och bjösa till om att kommer ett troplägare här men spelar så om man till Elias Rasmussen. Till Gunnar Wattnamar långt ner till Sölva Wattnamar. Jag finner han Laval, det gör han, men här kommer så UEF en Richard men här är hans Paul Samuelsen som färran, vi lägger plats in i Mirinch nästan, stått vi här till från Benjaminsen, från Reken, lägger middag bort och sätter sig in i brassan, här är Djordjevic, läcker han ut från, aj, det kunde vara ett flott mål om det är nästan finna Sölva Wattnamar här, men det är UEF igen och i Rota Borster, och så sätter vi att här är ett inkast där, efter hans Jörgen Djuro ska alla bollen till. Inkast låg efter en touchmeter från Milen, och det tar högre så gör småskåren sitta och stanna. Här har stått till Endente, att till Frittleif lite igen. Går för Fädra Hesson, där Kristoffer Jakobsen kommer väl mitten här. Och så vill han tackla över bollen, sparkar av och det var inkast till Wojciech, men här till vill jag säga att här homast vilja och UEF någon så det ju har diskuterat det här är det ju väl och vilja slått ner hur stor fart har motivation av era men som vi ganska nästan Jitra syndrom till att måste väl är Wojciech går till nog till att motivera Reali ur Fokla för det. Som äger inkast där och Eknar halva stått från Milinda till Kristoffer Jakobsen. Vi gör Wojciech han tar alltid på bollen av och så vinner Tarsha ett inkast nästan vi så måste över och Araka Milinda och det tar vänster så ja. Hannes Jakobsen för att ta det. Den där bara vi att Tarankon vi var ju så UEF han sparkar nian det var nytt inkast till Wojciech. Sent långt att i hesa affär. Och det är alltså att det gitarra vänster så ja. Så vi tar komma till Salva Wattnamar, Salvi helt på bollen, hevet Daniel Lätjen i etsar, hevet framvis bollen vid Elter här.
Och så UF får vinna nu någon alltid. Fritt life till Endente. Han är stått in i Vikingshallene. Spelar om man äkna halva till Jakob Andreas Garpo. Långt ut vänster till Santos som nu kommer in av Vikingshallene. Varför han här Kristoffer åter till Santos. Så har vi en Röjnran och en diagonal som kicksar väl och vill att ändå vi har Paul Samuelsen färran. Reken i ett mot Milin sen den går bort ut i högre till Salva Vatnamar. Georgievich är färren till Strox. Kommer in i brottstegen och mindre om stövna i Janne tar skora och lite nästan in då i brottstegen. Och hesa för det UF som för först att få fätra honom. Fritt life spelar han till Daniel Lachne som film kort men för inte frispark från Lars Müller. Det kom det ganska Luckstein men Luka Mitchell inkast långa teacher hans Paul Samuelsen färran där. Det är startar i rymliga går stöv utan brottstegen tar ett längskott och att Lischia var spela Samuelsen så när Klaus han är startar så här 24 meter utanför brottstegen. Ja, det är ett saftigt längskott och kan kött skåra fram här var ungefär så inte klar men skottet fram fick ganska en meter eller så vid sidan mål och det var helt inte så gott att det var inte att Henrik Lindar Jensen skulle knocka Bjerga då om det var innanför det. Och jag vill sända bollen igen och äntar ner i Elias Rasmussen. Vikings målvärjan. Atle Gregersen och man i högre till Gunnar Vatnamar. Stått in mot Mina till Hans-Jörgen Djuros. Det startar så nästan mellan Mina och 16 meter. Stått till Erling Jakobsen som räknar några bollar meter ner om bollen. Sen det så en länga boll och här så tror vi att det är fitt av vinter. Ska motvinda i hesen för den Chawichinger som stäcker resten här bollen och Adesina Laval för fätran och Bjauar ja när det vi midlinjerna nej backlinjerna här Jans och Eisner över fälter och tar vi frispark till Wiching en halvan Highland meter ut från backlinjen och ja det är faktiskt nog så när vi här och att hopna typiskt vidare teacher att lösa långt ut från NT. Så det är något som minner om att hotna spark till Viking Schalbas ligger kamera ut från backlinjen att här var Salvatnamar hus så kan han skruva kamera in mot målen. Det är nästan till han ger men det har spalt det av UF målvärjan Henrik Lindar Jensen och lever upp och helt som bollen väl. Han sätter sin spel i sjätte gång och Hans-Jörgen Djuros han ska sinter ona gjort sparska bollen till outlet inkast kvar han Haldien kan vända sig och spela om man till målvärjan Manero. Så inkast till UF och inte för nu in i Eknar halva stått i Eknar halva. Spelar han så långt åter till Tarakon Mivergen. Petro är förnamnet till honom och så ända bollen att Richard Henrik Lindard Jensen stått ut från Atlantente. Här är näka av vinter här och i halt han eller vinter ligger så läs när muskultosa om viven så är det Vichinger och i har tagit eventen här och i förra halvlek. UF Abaltman och Eknar Halvo till Endentes men nu startar ut i vänstra sida sänder en länga boll nian. Men jag finner en vilagare här men till Atle Gregersen i färran stått att till Elias Rasmussen som första för undersen det att truste med smäcka bollen nian och nian mot UF Halvona här ändrar nästan Santos för fätran och så inte gå i Alring här spelar in i mitten till Hans Paula Samuelsen som kanske är så ambitiös första för Röjna senta Adesina Lavala stäm den där bra vi UF målvärden i färran flytta för lampan och färran för honom centra länga boll nian man helt skora för det och där inkast till Viking. Här och Fåglafyren då har vi det här spalt i 16 minuter. Ta 5 minuter var det farner var det Adesina Laval som skorar ett 1-0 för Viking. Han var för näskasta blåa toppskytt i kappingen nu han blev i att skora mål. Men det gick bara 4 minuter eller så jauna i UF där var Nils Paul Danielsen till 1-1. Och där kan vi se om vi så här först 16 minuter om vi ska föra mata chanser och så gör det så är det rätt vi mån det är inte här till och det spalt i 16 minuter att det är nummer 2 och här var nummer 1 som gestor här. Vi får klara för det så man inte här till. Men kanske få det så här Philip George vi får lära för ut i högre. Här är plåslat inlägg och här kommer till mot hjärtar stånk. Hans Paul Samuelsen färran så lyande är för dombrottsar vi inom färran åter här. Röjna komponera vi Salva Vatnamar och han Röjna Struja sig jätten nästan vill ha ett frispark där färran inte. Den där vi Andreas Paulsen färran stäm 4. Lycka vi att kunna sända Daniel Lachnes där. I gång där som det Chubank åter fram och i färran nu och så brukslar Lars Müller Rengstöva emot Voichinges av frispark till UF. Också väl utanför Ekna brottsteg.
Det här var Petro Tietje till Endente. Endente är alltid regnas väl. Det är väldigt kända Mivatlund och UFD. Tietje är Nekvon för Hemalie. Och det är Kristoffer som fyrer fram i Einon. Och färdas med bollen ut i vänster. Och kan ändra det vi. Hotna spark till UF. Hotna spark till UF. Fint anlopp som där skett igång där. Det var Nils Paul Danielsen effekt bollen ut i vänster så i målskytten så UF han förresten attackar hotna spark och tar senta en 5-6 mans nian och i brottsline till Witching. Här kommer hotna spark. Och det är fel och längt, men så det här om Kristoffer förfärdar spelet någon Tajeran kan ganska sända någon nutchen in i brottstein. Tajeran nästan Hannes Jakobsen ska vara från där. Och Kristoffer letar han färda. Kristoffer Jakobsen letar han färda och tar inkast till UF. Och det är Tajeran nu. Igen mot Daniel Lachne, men Witching kan få en Elnon. Hannes Jakobsen. Så är det fritt för lampan och färdaballen här. Kristoffer till Najskaffen av Anders Pedersen, hans Paul Ferran. Och hans sparskar där och där inkast till UF. Måste se i löten i inte FM fotbollter från Voyage och halt i ästen sast att den center onakter vi sommar Aldring någon som där kommer vidare. Är inte så nej var som vi det våna så från time och här så UF för Björn Rau. Daniel Latchen, det är backling. I mot en mot Hannes Jakobsen. Vinner ett hotna spark till UF. Hotna spark till UF. Vi har alltid det att Nils Paul Danielsen för att ta till. Hesa fer är det oj högre så ju tja UF helst för en att ganska snära nästan in mot mål någon där här var 6 mans in här UF inte gott att hotna spark det kommer flatt så det är främst med Aaron Charwich Hannes Jakobsen sparkar retur. Ner mot minen flyttar lampan lite om mot backlinnatter en tente för inte tappt handan bollen så det var inkast till Wojcing näga från sin egen hotna flash ut i vänster så i Wojcing kastar ner mot Laval och fan långt nian och så röna där UF bara skärman där bollen ut det ettnas isnet det var inkast till UF en touchmeter från midlinjen för att ta till Fritlife lampan och högre backen så UF där. Men här är det då sagt out här missar bollen Laval vi fotlar fer till Djordjevic han stått av bröstet och så är boll till Wojcing och att man nog skrivas ner som ett självmål till Laval och Djordjevic och Reiner en stickning här och det ända vi den UEF:are Karbolten och i mål och det är nog Mivergen Jakob Andreas Gorpos med så öppen han touches ut för att stäcka hesa stickningen från Djordjevic och det ända vi har bollen för trillande om man i ett tappt mål det har snutreisen äkta målvärja Henrik Lindard Jensen 2-1 till Wojcing nu vid har spalt och i 20 minuter spelar färre och i gångrator Petro Tarakon färbolten Santos och Vincenzo så i färran nu så spelar UF nu som det syns med att mål kommer alltså efter att ganska UF var heje bjöa Termaira är och kommer till flera hotmasbursk och så vidare men hon bara en för ganska starkast just som vi tog första mål någon att varje spel så UF det ser inte tryggt ut det gör det alltså which ska inte näkt till alltså centra temposkift eller vad det ska vara från Djordjevic så är det trouble like on det så att det Hannes Jakobsen och han finner Laval som kommer in i brottstein och sen för akkurat om han för när vi att Adesina Laval över till 3-1 till Wojcing. Men jag ständigt ganska inte spooks och Reiner placerar om han för Henrik Lindard Jensen men bollen för om han för Torstensson. Henrik Lindard Jensen målvärden till UF för att attacka målspark nu. Bollen kommer där kommer och högre så gör UF för Daniel Latch nu rör Tamjana bollen men det från Benjamin sen ser sig rätt vinner men UF vinner så av honom Boyer Anders Pedersen ner. Stått in ja Ektar Holmos spelar i rum till Santos. Natt mot Mine till Boa. Men så sent att Daniel Latch just där färresten tappat han bollen till Kristoffer Jakobsen. Röna skjuta. Kan skjuta nu. Här är gott skott men Hassen fer. När kan vi så in och när kan man för ja, det var helt klart att söka kvart och Kristoffer vill till här och han färresten till han vill han färra fitta
Alla Gregersen vi är skottfett och James så till att det längst är så långt utanför brottstenen kanske 5-6 meter men skottet näga vi så inne och näka om för det när vi är så skulle till Elias Rasmussen för arbeta för searchen av Malmö Viking men Maspark Viking till teacher till Alla Gregersen går bollen igen mot Filip Georgievich till nästan väl ner. Jag hade Filip Georgievich spalt väl här till. Det var väldigt upp i på mål och lägga upp till 1-0 mål till Viking och nu blev det så Scholmal som Jordi Vikinger kommer 8-2-1 men där var han och i ränte till outchange till Alvinsna till Laval som så ända vi att Jakob Andreas Skorp på var och öppen och bände bollen och i mål. Viking grabbar bollen här till Erling Jakobsen som vinner i midringen centrar en länkad diagonalboll om och i vänster med Hassan för utvant det där nice när målspark till UF. Alltså framvägs 2-1 här till Viking och Smishilje så bara mål kom och i en nörde stöd här var med 36 som är lagt 8 mot Skala Skilje. Ja. Hör de mål kom i kontra där i Isne till att spela Happy och Epe Streamer. Happy och Laxi 8-1-0. Och här har vi det. Eisen kommer jag Scholmal till alltså en Epstein-spelare som har skorat eller Scholmal. Men alltså framvis inte mål kom vi i Klaxvik och Heltrich nej Klaxvik säger vi såg det här i Klaxvikingar Ervavichan här är 0-0 och det är Eisen Survey här och i Runavikingar Vicha 0 Väster. Här är Frittleif för Lambanon. Daniel Lachner. And then Daniel Lachner, han har alltid spelat väl. Björn är out av för Les Paula. Vi har skott igen med shortly skott då. Ja, vi är framvägs 2-1 till Viking. Här sista minuten eller så är det ganska bra UF som det var rätt Maja som jag sagt här till UF halt jag att köra väl ut av här var bollen. Det är ganska strax värdigt att det skulle välja 4 ta i Viking kan det se alldeles gångt. Här att Reina där att bra jattna men till Alla Gregersen i tvåtsen i en glödande tackling och så är det så vattnar man för långt ut till Filip George som startar räknar håll så jag får in den bollen igen mot Laval. Färres nu Hadrano. Han är en mot en och in i brossen kan komma med skottet. Nej, han lägger en första rom. Och så lyckas vi att få på sjur här. Vi alltid avanten är out till han. Vi kan få rota borster men så jag tack för jag för Laval eller Filip Georgievich sätta för och så färda sin truda skjuta och i vägen. Men som nämnt att här har bollen det upp och så vidare så kunde jag saknas hört att det Vikings lead. Här var så flyer för när det kommer till skott och där är det skor ett mål. Men att Vikings som vinner bollen att man räknar så finna Laval i brottsteinen men Malverin tror jag för matchen. Henrik Lindar Jensen kommer ut för Fatranon och tvåtan så ut till Alex Joseta Santos av vänstra backen spelar in mot Mine till Boar Reinert Petersen som räcker in av Vikings hållna nu. Han sänder en fin boll ut i vänster så ju till Kristoffer Jakobsen. Men så finna Santos åter men här är Filip Georgievich kommer att lämna nattra välja och färsar med bollen ut och tar målspark till Viking. För Elias Rasmussen, Malverin till time-attacken. Underhåll har vi det finns ju nog av. Vi då finns ju 3 mål så här först jag vet inte det nu kanske 25 minuter eller 60 minuter och vi har verkligen haft rutschligt av mål möjlighet om båda vägar. Vi har sannolikt haft möjligheter eller skottrunter på chefra till mål där finns ju till vår Vikinger Eisen så underhåll kommer vi inte och mer med där finns ju så här första notan här och så åter Vikinger rör att kombinera sig jätten men här är det så UF i förfärdelsebollen sparkar nian och Vikings hållna Erling Jakobsen inte så timing för honom men alltid han kämpar trubbelagan första atlet för så det Hans Jakobsen som är trubbelagan av vänstra backen har tröster av UF-aron
UIF vinner ett inkast, men tveita bollen borster på en av vägen, men vinner så åter, en denti hever han ner, stått till Fritland för lampan som den är 5-6 meter in i och Vikingsholden helt ut i högre så till Daniel Lachne, och så kommer Erling Jakobsen här sparskar bollen och det är inkast till UIF, några meter från milene. Långt och till Jakob Andreas Skorpo. Biveringen till UIF stått till Santos, till en dente, som inne i eknar halv igen, inte släkt från milene, hur själva vattna med rätt så. Så det Tarankon, littran in av UIF-hållna. Daniel Lachne, snittarna av Weird på Reines Pedersen. UIF-hållna spelar väl här i lötene. Daniel bjør atter Hannes Jakobsen ja. Lite bollen väl in fyra. Herman Kleber också sagt gärna bollen. I alltid Hannes Jakobsen. Och jag stärker backer, vänster backen till Wojciech. Han är väl tydlig om en hals out. Daniel Lachne, han är väl upplagt vid det. Vill gärna bjør och det här är nästan gå under till stärker dribblare. Enda vi her at Wojciech vinner et inkast til några meter fra Milen ut i tarra venstre sujo. Hans Jakobsen tek det. Så kommer det. Kastar ner mot Laval, men det är Tarankon och vinner bollen. Skallar han ner efter och Atle Gregersen färre. Nu är det Erling Jakobsen. Starten är gott för Ekna Brottstad. Hannes Jakobsen färre så från Erling sparskar han längt nian mot UIF-hållene. Och gott spel här från Petro Tarakon Anton. Skallar bollen att Tromsø till Malverjan Henrik Lindhard Jensen. Det är en dyster som framvis lever väl och vilja 2-1 till Wojciech. Första målet kom ta i 5 minuter var farner. Det var Adi Kina Laval i leie Wojciech gata. Tänk bara 4 minuter så Jana Nils Paul Danielsen för UIF. Och så minst det ska vara ganska 20 minuter eller så. Det blev 2-1 till Wojciech. Det var ett självmål. Det var Jakob Andreas Gorpo som var oöppen och bände bollen och i mål. Så 2-1 till Wojciech nu i närskaste av spalt igen. Halvan timme av förra halvlek. Erling Jakobsen ska spela om till Elias Rasmussen. Snäckta Malverja. Han sparskar bollen längt nian. Högre Sojo. Jag hade inte George Richard Fädras ner. Det var inkast till UIF. Stått från milen. Santos till Bo Reines Pedersens. In mot minen till en dente. Till Boa. Till en dente i atter. Jag kan inte Gypri in i Eknar i halva. En dente reker vi bollen. Någon kommer så in av Wojciechs nu. Stått till Boa atter. Det tar bara som spelar samman. Så inte en god elving från Boa. Och här till det här kanske vi då säga några färger att Center oprovokera att UIF-arner spelar sig i trubbellikar. Kontramaskinen till Wojciech hon kan vara otroligt effektiv. Här ser det där alla begångt från Benjamin Sen centrat inlägg i 4 mot åtta stång här där Santos och skallar bollen och där vidare inkast i hotnaspark till Wojciech. Och vi får se att vi är med allt vi tänker ganska lycka till här hotnaspark till Wojciech vi först Hannes Jakobsen från man att ta till. Och kommer Laval och från Benjaminsen och Gunnar Vatnamar och Georgievich och Erling Jakobsen och Atle Gregersen. Atle in i brottstein till Wojciech och Hans Paul Samuelsen och Sölve Vatnamar stanta. Stort utanför det. Här kommer hotnasparket tatt in. Men här det ligger några högt så bollen för fram vid Ötlon och tar vidare inkast hinner med igen. Men kan sitta Maria är det flera mål kommen. Jag ska inte flyga mål, men det är för att höra kostar konkur och i Sora. Stora här och i TPFC Sora Röjn spelar mot KI. Så inkastar till Wojciech som därför att ta längt vant igen. Atle Gregersen kom nian, Erling Jakobsen nästan. Helst sökt att det är rätt någon tja Atla eller Froa. Benjaminsen, är det Froa svärsligt han vill göra resten. Erling till Reinraf, Laval. Och vad så? Och skott från Froa Benjaminsen, men i halvtid att inte för akkurat varst 4 och ta ända vi tar vi hotnaspark till Wojciech. Så jag vet ju att det är här 0-0 kvar i mesta bollen men kanske Allt det här i för att Soringen har haft här Maira Vanda Miklar Malmö like när Hotna sparskar till Wojciech. Hannes Jakobsen vet du. Stått till Atla åter till Hannes. Ja, där kickar det en sälja go kombination från Timon.
Så det är om UF klarar att sätta en kontra igång där. Det här blir stäcka här. Inkast till UF. Boy Reiners Pedersen. Bra spel till Endente. Santos till Nils Paula Danielsen. Tarankon. Reiners sända på Reiners Pedersen har stöd i högre i Mattias som fel alla vägen ut out. Här Maspars till Wojcik. Tre och 30 minuter farner. Framvis 2-1 till Wojcik. Laval till 1-0. Nils Paul Danielsen till 1-1. Och så var det ett självmål i läge Wojcik allt 2-1. Elias Rasmussen. Ja, och här är framvis 2-1 till Wojcik. Låter UF bollen. Santos sparkar han igen och Wojcik-hållna. Och här är det Gunnar Wattnamar och skallar han retur. Santos är med för bollen åter. Spelar så stått ner till Paula, långt in mot Mien till Boa Reiners Pedersen. Tar är satt räknar i halva tå. Tar en kon för han här. Räker ner mot Wojcik-hållna. Stått till Endente som är in i halva mot Stolinon. Så det flyttar för lampan någon. Han Elvis Isko till Sölve Wattnamar i färran. Spelar om mot Eknom Brottstad till Atla Gregersen. Långt ut i högre till Gunnar Wattnamar till Atla Gregersen. Och Jörgen färran här och till Atla. Atlar han flätar bollen ner mot Laval som söker väl om han mot honom. Djordjevic han är under i högre och det blir också hämtad Djordjevic för bollen här ute. Ja. Och jag ser det gå Aldrig från honom! Och väntar det vid ett 3-1 till Wojcik. En fantastisk Aldring först från Filip Djordjevic till Hans Paula Samuelsen som så gärna finner att Kina Laval. Men nu ser jag sent kommer Hotna Flatcher linjevarianten Alofte harta kom sent men han hever i alla fall vatra 4 att det är Rengstöva och Lars Buller hever resten Bruksla. Det ser målet vidare inte vidkänt framvägs 2-1 till Wojcik. Hade det flottaste mål i det särskilt orsaka av Alvrinchen från Filip Djordjevic. Han har inte skorat några mål själv men han är vi och 1-1 mål någon han är vi och 2-1 mål någon och han är huvudarkitekten att för det som är helt nu är målet till 3-1 men det blev så kallt upp för Rengstöv. Så framvis 2-1 här till Wojcik. Tarankon för bollen ner i högre och UF stått nian till Suchskrat här i Jofritla för lampan men tar missar bollen. En dente för han så här att det räknar halva startar helt ut i högre så och catcher han till Boa Reiners Pedersen att det var lite hemming men det är häppen att få bollen åter. Och så för UF för ner i fotlar för här. Den där heter vi till Kristoffer Jakobsen och man nu i vänster till Nils Paula Danielsen. Vi har en flott boll och så här är det Wojcik kan det få sparskan och Tavator och tar inkast till UF stått från Hotna Flatchen och det tar vänster så och så är det Asgården till Wojcik tar inte nökt till en spelare till Timon ver lite chans uppe i UF halvan och tar ett närtast vi Boa Reiners Pedersen. Boy först vi är vanligt hämning missar bollen med färs in i en närtast och ja det enda som vi är att det är Sölve Wattnamar menar som ligger där. Och här är folk kom in att hitcha på han. Så det är man finns en snutt i anlet i att lägga där. Jag sa inte själv kan det vara i hända. Så inte ut som att Thais hade själv i stövn jag på Reiners Pedersen för in ett sådant men så att kanske sätt kan se så att det inte så väl det för oss med stande. Han får en uspåsa av Chalkan så det kom det bent av att han nu finns en framan av här. Kvossa där det var det inte så inte. Sölve Wattnamar ja, han ser han är klar att så han nu finns en ordan sen framan av här GD men lägger mig här är inkast till UF så tror han faktiskt någon chans Wojcik ut i vänster så ju UF satt oss för att ta till Kristoffer
Atle Santos för att komma in lägga eller kvart. Röna bjå över, det har nytt inkast till UF. Målet kommer göra stanna men vi tar lite till först. Inkastet står till Santos. James så vi en inlägg ta lycka väl. Och för vinner handbollen. Det var kanske Boy Reiners Pedersen. Han får inte största mot mål men ett super inlägg så vi känner det från gamla dömen från Santos som var på det bästa men som fluktar bollen in fyra och han ligger öliga väl och Boy Reiners Pedersen färdas nu hade ju men får inte kaos mot mål men framist 2-1 här till Viking vid hela spalt och i 8:32 minuter men nu Eisne mål kommer. Erstam. Nollskjær Vestor lagt seg 8 mot NSOI. Inkast Viking. Godt innlegg her. Søren Nilsen har skåret for Nollskjær Vestor mot NSOI. Så Djordjevic, han har vært vant med Atlantisten i Kjemenleis. Vi har noen fine innlegg fra spillere i Koll. Jeg vil ha brottspark fra Benjaminsen. Ikke nøkter vi dømmensen for Lars Müller her, men han færes og ikke. Målreisen kommer av Skala her over nå. Skala og Jauna til 1-1 mot B6-30. Det var annars Patrik Johannesson som lei B6-38 1-0 Tulja, bare trutsk mot Farnerta. For å høre hver målskjeden til Skala hver jeg løta. Vi hører altså Vikingur. Atle Greger kjenner ballen. Färre att narska stöta verror halvleikor kan det efter ganska 5 minuter efter för halvleiken. Här är Laval. Paul Samuelsen. Vi har spalt. Hannes Jakobsen kan gå in lägga där Geran. Till kanske och Nekvel. Prispilski Jalna till 1-1 för Mikael Prispilski Jalna till 1-1 för Skala. Så det ser gott ut av Vikinge och lötene tar 8-2-1 här. Medan KUI och B6 som älta tar framvis bara Jalna som i lötene. Hans-Jørgen Jorus. Spurning om Vikinge för att röjna få John Lasland har här är en halvlek. Heter så skott ut från Erling Jakobsen. Halchen går Alvin från Boar och Petersen. Nu just on kvar för Alvin går halt i för halvlek. George was pura fröjer om Salvatna Marcheron. Så jag färdig fröjer mot mål men han ser han inte. Det är ganska en truster här i outchant lötna. Ja, och här är 2-1 framvis till Viking och han lötte sig 8-1-0 och i 5 minuter var färdig till var Adishina Laval men det gick så bara 4 minuter så Jan Nils Paul Danielsen till 1-1 så då alla i halva var 20 minuter färdig ta blev det 2-1 till Viking och det var ett självmål från Jakob Andreas går på Mivarian och Cha UF och så här var Viking annars haft bollen och i målen ena för att säga det var Atle Laval som sätter han in men ta målet kallt för Rengstorv. Här Viking annars mer i Alba. Det är Salvatna Marcheron kommer att inlägga till Geran nu där ligger resten rättliga väl men finner inte ordentliga hade Djordjevic bollen för och ta ver Masbart till UF. Men en underhållande förra halvlek här tar Mo Brasilien här har kommit 3 mål och vi har haft näck för målmålare resten Henrik Lindart Jensen Jersel Raja attacker till Masbart kaffe över efter för halvlek nu kanske går 2 minuter eller så. Ja vanligt lagt då inne. Och
Jag vet inte, kanske Lars Müller lägger en och träd. Kanske sälja ta och i Salve vattnet, men han la också lunch här, fick en snott för några minuter så gärna. Så det här är ju också naturligt att han körde till alla i en eller två minuter träd. Men den till bollen ner, lite bollen ner mot Bo Reiners Pedersen, och till Erling Jakobsen bara. Nej, det är inte. Jag väntar ganska för att köra med andra bollen där. Sparskar han av Bo Reiners Pedersen och så för bollen ut och tar vidare. Malspark till Viking. Ja, här kommer mål 2-0 till HP och 1-1 i Sörvaje. Så i Rihanna som Maria fortäller här. Och här frispark till Viking. Atle Gregersen till skötte av till Nils Paula Danielsen. Lars Müller leder spelgänga. Och så är Bruksla för Rengstövo. Jag ska inte löja. Ständer en dialog vi några spelare och alla leder så frispark köra med Latafera. Tarankon lite bollen igen mot Daniel Lechner. Daniel Sola släppte inte fram vi från Benjaminsen från och stäcker hon där, men finns inte några villäggare. Och jag för att få en attra äknar i håll. Stått ner till Nils Paula Danielsen. Kommer in och fyra fram vid 5 och Viking nästan nu. Jag kommer några väl in och Viking hållna spelar så centralt till på Reiners Pedersen och innan mot mine till Entente med en touchmeter in i och Vikings hållna till Sattas åter till Entente. Så väntar så om mot Milin till Jakob Andreas i Rom till Tarankon. Det är ganska ett att han sist all upp någon oj för alla är ju om Heimanli skulle kunna etablera och kurser. Det är mot Kristoffer här Erling Jakobsen är rich någon här till ett för fotbollsspel från UF och Andreas Paulsen missar bollen här. Väger han helt enkelt inte nå väl att de matta ta den bollen av honom. Och Viking är färra det och vi fotlar för. Lite bollen in och i UF Broadstime här där Tarankon som alltid kommer väl för att och för alla inte sätter att jag ska la bollen där till inkast till Viking. Viking vill göra shutdown för alla kanske att kan lägga ett sista trust av här Aron Holleik. Kommer där upp på 3-1 så vant inte att här tecknar rätt med så Lange som bara ett mål i Ramon så så kan som så allt hända att det kanske händer här Salve Reiner kommer till att men och jag för en sekund honom som ser så Lange som bara ett mål i Ramon så kan allt hända att Atlan förra halvlek halvtid att UF av bollen ser helt okej ut. Det kanske strax färre ta och i varje stöv och ta halvtid och lätt så Viking att skapa målläge men av bollen fair UF om det lägger ju alltid är att skapa fler målläge nu och sätta hålla så där spelar helt okej ta där i bollen. Vi är ändå så att finna Kristoffer som stämde vid Brasse matchen. Han är hans Pauletsar. Kristoffer norska späcklinne. Och tacklas i Jötten hans Paula kan han komma en inlägg här Branch spelar kommer in i Brasse här till Ryan och det boy Reiners Pedersen. Och alla välkomna åter här Filip Georgievich. Vi sa Filip i chanta kommer att vi en sport i färbulten nu på Reiners Pedersen så var boy och en superstor att skjuta på mål. Att det är fair för att vi inte satt oss men det kombineras i Jötten men det Viking kan få bollen nu i någon och så ser det tar en kontra igång till det Gunnar Vattnamar vi fotlar för Adesina Laval och hans Paulus Samuelsen kommer nya vi men Endalia Alveringen från Gunnar Vattnamar är inte någon nave bollen för ut tar vi inkast till UF och det är helt nere vi är i hotnaflag vanliga like-tojen färden här. Jag vet inte vad domarna har lagt att säga att det stannar helt upp vid vägen så är så inte så man här som skälter från fjärde domaren kommer upp. Och jag får sparska bollen genom Vikings hållna. Han ska lägga det Tor och så där Jörgen som lyfter bollen högt upp och här Bruksla Lars Müller 2-1 till Viking och i halvlek tar var Adesina Laval som lägger Viking 8-1-0 tar i 5 minuter var farner. Ta en nutch minuter var farner Sverige UF åter. Det var Nils Paula Danielsen som jaunade till 1-1. Och så tar alla i 20 minuter var farner. Tror jag det ganska skriva ner Marie. Jag minns checkar kvar något till var här. Kan vara det. Ja, så var det 20 minuter. Ja, och det var Jakob Andreas Gorpo som var öppen och bände bollen och i mål. Så 2-1 här. Och i halvlek någon till Viking.
Think of the video spark. Ja. Du vet ikke Katalonien kanskje, du sa ikke sånn det. Ja. Jag satt och Det är inte vi allfärg i avskap. Men det är Ja, men det är så fäxt men jag menar Ja, så passar det också. Man ser nu här. Så jag har haft en annan gång med det. Han ska för det andra. Han har fått. Ja? Han har fått. Ja, ja. Jag får sätta mig också. Ja, det var det. som lägger gesten där och åtta och då kanske man ser vet ju jag vad det är en helt annan värld ofta men alltså tre år det är ganska lösning så vi har ju den sweet där de har fast Nej. Han gör ju där tecken. Det är så lustigt. Han kan lugga släcka nu här.
Ja, det var en löta, snack minuter. Det spelar Los Angeles nu. Ja, Leivor, hon har gått sätta hända vi nu med ladet. Vi får över att lossna till att bli då. Och jag har alltid kört några bröjtingar och några linjer. Salve Vattnamar för att sätta igång till Johnny. Atle Gregersen. Satt oss till Nils Paula Danielsen. Ja, och här är just Berger, en dente av Baltimore här, och knär i halva. Så tog jag det till Boar Einarst Pedersen, så prövar han en länka bollen igen och i högre mot Daniel Lätsne, men ja, nu är det OIF som över vi vänt och sen tar han bollen där. Elias Rasmussen för att tagga det. James Agostunder så kommer Malsparcher från Malvern och Chawicinche, där kommer väl nian UF Halluna en denti här. Och ska han att flytta vid lampan lite grann så nya mot Mine, Hans Jörgen Djuros. Ska han att Tromsø till Atle Gregersen. Och jag finner Hans Jörgen att men till Daniel Lätsne till UF som färan. Och nu långs väl mer vinter här. Vi kan få fätta spalten ner. Salve Vattnamar sitter fyra. Om man i högre och här kommer Gunnar Vattnamar. Vi fotlar i fyr. Kommer nästan in i brottstein. Och jag då till Laval som när vi då till Troja ett sätter in där så men kommer också räkna underbolten. Helsen bara sett han flatt in mot malen och så vant inte att Henrik Lindard Jensen UF malen och hejer näkra mållägga men bolten för om man för ett första en stor mållägga här till vi tänker att det är ett välspalt och alla Brasilia Gunnar Vattnamar kom igen högre back vi fotlar för det är fint inlägg från när han finner Laval. Och här tycker så Malvern och UF Malsparken ner mot Santos. Han får ju storspalten och väl vi är vid hötten så det blir bara Malspark till Wujink. Nu är väl mer vinter här i Flödger. Så mycket att jag får säga att det är att det är inte just att på välfärd spela fotboll men det är att Orek var spel näka kan huxast. Det blir nästan att färra dräkna har det inte ordentliga förra gången den. Det blir sagt från Nick från räkna här men ger till det skicka sig väl. Länge bollen igen mot Daniel Lätsne finns så lycka vi där finns det för hon Erling Jakobsen kör mittlen sparskar där. Inkast till UF när vi brottsar matchen Wujinche. Vi kastar sen atträtter till en dente. Väntar vi bollen hur Boar Einarst Pedersen visar här.
Vikingarna grammer få en och tar där resten och varje bollen väl bättre här. Ska få några på sjur. Här kan blå vanna mycket. Själva vattnar vi fotlar för. Här George ut i höger. George kommer in i bra sign cha. Och IF skjuter men inte gott skott. Bollen för nekva meter vi. Så nu mål men så vet jag. Vanna mycket och showdown upp någon cha. Vikingar har så på det. Inte på sjur målspark till IF. Därför så Henrik Lindard Jensen attackar. Ut till Onkan. Här var en fullkomlig missioning mellan han och Petro Tarakon. Bollen för ut till inkast ut i vänster så ju cha Vikingar. Det så inte gott ut. Vikingar har så nu en äkta i halva Erling Jakobsen till Hannes Jakobsen och helt skott här inkast till UF i halvtid att det första minuten är satt halvlek för att se det som det här har vi inte varit särskilt väl spalt bortsett från det ena album tror Vikingar som var ser väl spalt är det så UF för en sätt också gång Kristoffer han vetter egen bein och bollen för ut till inkast till Viking. Ja, det ser ut som att spelaren ganska lyckas skulle finna stöv i åter efter att ha sitt i halvlek någon J. Kristoffer han ja, alltså han löj ut. Han detter helt enkelt om egen bein bollen för ut till inkast. Det är Hans Jakobsen som tar inkastet och gör för att få en nya åter och Viking hållna Dian Lechne. Jag tror vi skulle vattna mer i mitten om man till Elias Rasmussen. Han sparkar bollen och nian mot mien helt ut i vänster till Hans Paula fast fätter bollen. Det är Laval till man äkna håll till Erling Jakobsen. Och så Jean de Kretser spelar för näka för att ganska så det riktigt att finna steve men som jag ästen nämnde är väl mer vinter nu till Orek vad där så att ästen. Erling Jakobsen här i bollen så tog han för äkna Brottstaj. Vi har spelat ner till Adesina Laval fast bollen här. Och här är med pura för det högra så till Gunnar Vattnamar som kommer väl ner och i fallna kan ganska lägga inlägg vi ganska spela stått till Salvo Vattnamar det gör nu. Salve in mot Brottstaj till Hans Paula för en shot en tackling från Entente för Toy. Där borde vi frispark till UF. Där är det ästen till Kristoffer Jakobsen annars ifrån Benjamin som är så pura för mot mål med hatta. I läge frispark till UF stått utanför äkna Brottstaj till stått till Entente. Den till Boraines Pedersen och han spelar till Adesina Laval nästan. Jag ska vara ser tacksamma för ja målvärden Jean Henrik Lindard Jensen var så väl där kom shut ut ur Brottstein en förfärlig alvring från Boraines Pedersen om att spela bollen åter om att spela Adesina Laval pura fria men målvärden UFA lista av och kommer ut och sparkar bollen till inkast. Och inkastet tar för i Onkamannaland och därför det har alltid helt nere vid Hotnaflatch och efter inkast UF Santos för bollen åter missar så och så är det kanske Georgevich här han gör ja för fram vi alltid nästan 3 minuter UF har så väl hålla över kort ser det flott av Philip Georgevich som här till här var bästa spelare och Vattland och jag Eva står ju här snarare alltid trutchar UF är det och jag Trångare stöv att det så flott ut. Väl upplagt där Filip Georgevich här idag. Frispark kan vi så hålla ner. Frispark till Viking. Det är nästan arga Brottstein matchen men det är när vi sugelinjen med isen ut i högre så heter vi ett inlägg från vänstra bänta Hannes Jakobsen 6 Vikingar kommer in i UF Brottstein en ständig bänt utanför till Hans Paul Samuelsen by me vägar kommer nian här resten från Benjaminsen och siktar efter ett timmer fotinlägg målvärden UF är boxarbollen ut framvis när Vikingar in i UF Brottstein och så vattnar man lite igen men inte gott inlägg och det är Henrik Lindard Jensen och i författer och anon. Nu är så mål kom Ärastan men här är alltså framvis 2-1 till Viking. Tamal kommer i Gundadal i höra vet. Epsreimor mycket månen nu är 2-1 lappe. Andras Olsen mycket till 1-2. Frispark till UF. Och UF är flytta falschen igen. 6 pounds.
Vi kommer til. Nils Paule. En innlegge. Erling Jakobsen skal være fra. Salve. Leiter kanskje etter å sette en kontra i gang. Og alltid er at UIF kommer på plass, og Hans Paule for Elge Fætra som valgte oss innkast til UIF. Ja, framvist 2-1 til Viking her mot UIF. Alt tror jeg målene kom i fyrre halvleggje. Det er UIF som er av ballen, der får et innkast. Arreka midlinjerna ut i der høyre sida. Frittlar for lampan å ta til. Mot mine i Myringen til Endente. Det er til Kristoffer Jakobsen. Lykker vi å finne en villager etter Geran Sveisne. Finner Andreas Paulsen. Og skjuter vi vinsterbein om en fer ikke presisjon eller kraft. Og altså bolten fer fram vid malen. Malspark til Viking. Elias Rasmussen skal ta det. Det som støvan og i løtene vi jaunleitje av skala og jaunleitje og i Sore, så skal bare et mål til TPFC Sore, så vi verande støvun, altså Vikingur farjamestare, så her kan alt være avgjørt til det. Her er så Vikingur, setter alle begangt, Gunnar Vatnamar, og Reiners Pedersen kommer takla ballen av noen, og jeg får en spelare Litjande, lykker vi noen skia, og vi har vinner Estni et innkast her, men så vi gjør spil stekka. Halte det Nils Paule Danielsen og lykker her, til skia. Det er det, så Vatnamar Jasper hon opp. Men altså innkast her og i vinstr og så gjør tja UIF, Välinja, Eknar Holmon, Alex José dos Santos att ta det. Stopp till nummer 1, Andreas Paulsen. Så lite där bollen igen av Vikings hållna. Daniel Ledge, det som är väl upplagt och tar ner vid brinken. Sätter så Ferro, en mot en och bjöd över norska sprosta Marstuka Geran. Okej, öl optimistiskt provar han alltid att snära den bollen. Och i hotten med han för nekva meter vi så innan mål. Framvis 2-1 till Viking, men mål kommer andra ställen. Till serva ja till skora nu. Och här är NSOI och 8 nu 3-1 och emot Nolsjö Väster. Så nu pendlar också nekva att Nolsjö Väster må dua upp på att Toftamen Bjottrus inte färre att klara upp på 3 platser. Vi nästbästa delten, du så Ivily var där hårdast där vid nummer 9. Och här så var där fullkomliga och i färgerna och där just vanda med på ena vägen att det skina val ska få mera på sjuras när skallar ner. Vi har malaren för att komma vid malsparsen ner kvar lite. Kommer här. Det är mot Santos. Och Salve vinner till Georgievich. Han får att sätta fyra och inte om det. Det är Filip Georgievich en gång i läge. Finner Hans Paula Samuelsen med färdig körliga fätter och har bollen och för det mot här vid malspark till UIF. Så i lötene tror jag säga. Jag hade ju i 4 halvlek på UIF välbäst, men i lötene Luich där kanske mera 3-1 till Viking än att UIF för att jauna till 2-2. Malspark till UIF. Henrik Lindard Jensen för att ta det. Det kommer väl igen av Vikings hållna och det är Viking är i vinnaren för först i Ötlaföron. Hans Jörgen Djuros här. En tente för bollen av honom. Så det är Kristoffer Fedresen där gör han inte. Till Atle Gregersen så färre ner. Stått ner till Hans Jörgen Djuros. Och sint långt ner till Gunnar Vatnamar. Atle till Georgievich. Och så sända Lavalla steg ut i högre så i halvdiga spölten för ut. Där gör han inkast till UIF. Väl in i Terra Ekno Holva. Santos kommer om han att ta det. För det har haft alltid en
Öjliga underhållande förra halvlek vi rymliga gånger spelet nekvon målmöjligheter och 3 mål så är knappt så underhållande här i lötne men här kan också hända. Gunnar i Sölve Vatnamar Björau och så att Littan in till Djordjevic med bollen för till målspark till UF. Och därför efter Malvern inte time att ta. Henrik Lindhard Jensen är han. Det så går sånt där de också om att det är rätt för 2-1 men det kändes så. Det är Hans Jörgen som vinner den första och så är det Hans Paula men här kommer så Boyden Pedersen till UF Midland. Det kommer in av Wikingsholm av innan en dente står till Boa. Boyden Pedersen sen långt åter till Alex som sitter satt och startar ut i vänstra så gör långt fram till Kristoffer Jakobsen. Jag vet inte han går in nu här och finner Daniel Lerch men det är Erling Jakobsen som färran. Hannes Jakobsen nu åter till Sölva Vatnamar där satt väl näknar halva ut i vänstra så gör Sölva helt väl på bollen för att återfalla Laval ett gott spel från Wichita här i Lötne från Benjamin i runda djupt till Laval som kommer vi fotlar för kommer in i Brottstein UF kan han skora här. Det är så öliga där vi har för att förståndsna och på ett fralukt allop här från Vojtjenche Nervi är där och till Truja ett sera Nervi. Det blir stegen för Hotnas Park till Vojtjench som Sölve Vatnamar är av ut att täcka. Där kända fitta först in och i Brottstein Västner. Så för det komma från Sölva Vatnamar. Det kommer Hotnarsparche. Och Atle Gregersen är här men färdigt kör största mot mål. Maria, jag skiljer att tid är klar för spännande här. Brottspark är till TP FC Soraröjn. Och det blev Brent. Salmon de Beck, Brent Brottsparche. Alltså hej, hade Sorgan skårat där så var vi redan just lite i lötne. Alltså Voyager Firemästare. Så Brent Brottsparche här och vi står då. Kaui, etta verður nota spalt 5 halvleikir halti utan att skora. Spalt var 0-0 av det och framvis 0-0 här. Men det är alltså Sorgan som har nära vid att skora just Brent Brottspark, Salmon de Beck. En dent här. Så Kristoffer och här kommer Hannes Jakobsen väl i mitten. Ja, alltid Elias kan bara ta den när man rör alltid chatta han. Taxeras man atleting med väl som sparkar nian. Är det Laval. Och inte gott värre spel här från Les Paula. Laval kommer in och i Brottstein och allikevel och ser när vi här där får kort på sjön. Les Paula kan ganska röna in för att rätt. Till Salva fotspel här från Vojtjenche i Lötne. Inlägget kommer här. Som vi hörde så är 2-1 till Skala nu mot B60 då. En dente vi har längst gått. till Vojtjench här och i Fugla 4 och till Vojtjench annars med närmare vi 3-1 än att UF är till att jauna till 2-2. Här var nu bara mer vi var ute och
nog så väl framme i att skurra till. 3 mål kommer där från ut 5 och så vill jag säga så var det outjust här men så länge som bara ett amon så lever distant till att och jag för ha i flyer om för att sälja fyra lights och att här kunde sakta skapa målmöjligheter emot det som mycket galenon men det var nog han första här i sätten av lights till gå jag vill säga det var spelet så jag för bättre och Abelt nog väl bättre och i fyra lights det var här och i sätten av lights varje spelet och jag vet man måste se hur det så som så på i fyra och sätten av lights det är lätt alltid så så vi ginger för jatten Ray very much full fringle. Andreas Paulsen där. En Dente. Och här nu kommer vi komma in så. Det lukar som efter till här sitter Wojcinger att all begångt. Salve Vattnamar och Miss Paul Danielsen för bollen under hoppnas spark till Wojcinger. Det är så det är en förväntan Wojcinger att lägga gott med Magnus Janskor som är kommit in för UF. Så där han Torra Jauna här där. Men det först vill jag att för Wojcinger vi ska söka ut UF Malnon det är någon hotna sparke. Därför Hannes Jakobsen att ta. Wojcinger där. Lite högt upp och vinner den ner där Dente ska han ut från. Men det är lite framvis rättliga fitta spelare omkring UF Brottstagen och hela en pura fröjer hans Paul ut i vänster så att helt otroligt så jag han är gott plats att lägga ett inlägg från Benjamin skjuter en Dente sparkar borster men han liksom hankar sig inte i luften här bollen och nu alltid att det ligger vi han i skifta att det alltid att det ligger emot Malmö så UF framvisar trust och UF mål här så kommer här kanske sätta en kontra igång till Magnus Janskor man är att ensamma nu är det att bjöa och för skoppa av kall och där frispark till UF nog så fett in ja Wojcinger mål det kommer göra sen men vi tar en lycka till frispark till UF först. Det är fina möjligheter att lägga bollen in 4 och UF har sända isen att lära här nian som kunde hötta i luftspelen. Det är Paul Danielsen för att ta till frispark vid sin vänstra benet till ena ut i vänstra sida isna. Det är mittemina och 16 meter. Vi kommer där lite in och i Wojcinger Brostheim andra vann allt inlägg på för från vi Ötlund Maspark till Wojcinger. Maria Mal kommer göra stan. Så Jan Laker i Gondadale. Peter Zakariasen alltid där sker. Över Jana 2-2. Det så Georgievich är spelade gåendest. Anton Alvrensen var inte out där man bäst här ska alla lägga bättre så är det här vanta Mikkel Slaval för Fätras och då är Georgievich och Paula in där så kommer det att bli andra match. Det Paul Danielsen. Och man finner att Daniel Lechner men nästan så lite Banja Wojcic att Gregersen för det behandlar ja men det ska gå här är vi för jag ser det som det är kvaliteten av fotbollsspel och är väl så som så här och i sätta highlights. Daniel Lechner Hans Jakobsen Netzer. Det kommer ett inlägg. Det ligger väl. Ja, och här är det UF som regner att Malmö och Wojcinger kom just vid en gående inlägg här. Där så Wojcinger var uppe och skalla i bollen ut. Inkast till UF. Inte så lätt från hatten av flatchen. Och nu blir det spel stäcka. Det tror jag en Wojcinger. Ligger skatter av bollen här. Det så kommer fötter efter. Det var Erling Jakobsen. Nu kom så är det fitt av vinter nu. Och nu kom så lägga räkna i isen. Inkasten till Kjetil Reines Pedersen för bollen åter. Och vi kan vinna och ta kon sätta en kontra igång. Salve Vattnamar fotlar för här en dent i ett start här är så en rändecapping med Tarboar. Kan ta vi. En dent för bollen och någon så frispark mot en dent i isen.
Nu ser jag att inte han där den det snäll för honom. Alltid är framvis har han inte som blä och mer över dykter och vi är väl huxande att nu är för ny näst bästa. Talt något andra fel vi är att få fatt i honom. Och jag får ballarna ekna i halva. Petro kommer in av Wikingsholm av innan. Stått till Daniel Lerch långt fram. Petro för en atter. Kristoffer Jakobsen. Vanali Alvering. Hans Paul för han så från honom. Och spelar till Adesina Laval. Men i halvtid han regstater. Det tar vi att UF Malvering sparskar bollen igen av Wikingsholm. Flyttar för lampan här. För han lägger in i Wikingsholm som det högre så. Kristoffer finner så Andreas Paulsen som har mot backlinjen. Här Atle Gregersen efter. Stått ut fra till Kristoffer Jakobsen, kjem så en innlegg over snittet må gjøre! Og her var lykker vi at der funnet halvdelen av Magnus Jansgaard som er snøst inn der, men han vil så esten vekst over fire Rengstøv, men rimelig vandrer mye UF alle opp her. Og så det det, vi skal ha en utskifting, jeg synes det var ikke helt på han og søye linjene her. Philip George, which field. Och Andreas Lavalsen kör in och sett det att det var mål där stanna. Ja, det mål kommer göra stanna. Jag lägger skala med en skala på 62. Och det går till läck och Laval skorar till 3-1 till Viking Adesina Laval. Halvtid hever outjustisten her och i fukla för att det Dosha Sucha och IF kommer åter från Hesson. En flöt Alvering ur högra till Adesina Laval som skorar sitt andra mål i Hesson dessen nu 3-1 till Viking och i visste sjö att här täcka Troy Stevenson här och nu skulle det så ganska bära krossa fingrar för ISN att TPF Sora Ryan skorar ett mål och i vi står det så är det förjamästare så läsnar som ursliten i och i lötande men alltså Adesina Laval här till 3-1. Jekvan Kjell Nalse Jana 4 på 36 och emot Skala. Han har ju inte spalt och nekva dester så har fått comeback för honom. Men här vant de nu alltså är då inte så att då jag för att komma åter från Hesson så lunchen då vet veja så vi kanske en little one on där men inte från 5 mål. Står man nu 2-3 och i Sörvaje med Lonsjö Väster och en så här ett inlägg från UF. Tarankon. I förvägra kanske kvart en Sage Archer mot rätter och händan dysten hever Viking Unchen EV om det så inte och jag kommer att det. Go Alvering här. Så vattnar I mot Jainon. Det kommer lätt från honom och jag får spela en kort och inte brottspark till Hans Paula Samuelsson över målspark till UF. Här blir det så Andreas Lava centra stä ut i högra så jag kommer vi inläggston. Här kommer Andreas eller Henrik Lindardo. Ja, och jag halte att nu Luca Leccia tog det ju i Oscar ner Virgin just är det för förfärligt över nu vi får klara för det vinter och här är räknar ett la men alltså jag halte vi har med att nu
så som distan är värre så är han inte ivrig alltid att Wojciech för att vinna här så det som det är öliga spänt på neckfolk som är här att jag säger gott och i Larvik. Det är distan här Soros och är så just det flyger de lust att utvars nu så. Det är välkommen om det tar att kan kosta gånger här så är snär ja Lövmar Ivas nu om hässen ser Wojciech för näkra vet att då vi faktiskt inte så för mer och är framvis går att skapa första målmöjligheten här och sätta hållet. Låt ni att det ett inkast ut i vänster så ja och så skiljer det nu långt efter mål kommer Erastanne. Vi hör Andreas Lav Olsen. Vi har inlägget och kommer så målvärd och efter gram. Sexte du lax 8 3-2. Det är från Benjaminsen. Fin Elring mot Hans Paula. Samma center kan nästan häcknesliga ner och så kommer skottet från Hans Paula och för akkurat du så nu. Ska sen så vi så ett sort signatur längst skott från Hans Paula Samuelsen med det ganska Jet Arn blir för chilla ja någon att han sätter upp i hatten. Malvern Joyef sparkar den igen. Erling Jakobsen skallar han ut här. Här är det Boje Reiners Pedersen. Sean den neck var spel där vi börjar efter om Sorgan kunde skåra är så att han blev väldigt spännande. Ja, det skiner Laval här kommer in och Brottsagen kan han skåra till 4-1. Där blir det steg för Sölve Vatnaborg som skårar till 4-1 till Wojciech. Om det inte kommer mål om Gräsland så kommer det här. Här var det Wojciech och sätter jag shot all igång. Sölve Vatnaborg kom in i Brottsagen. Nej, Orsaka Laval, Adishin Laval kom in i Brottsagen. Kom till kanske komma vara synd mer egoistisk runt efter så någon hattriche, men till han inte han spelar han var ett land pura frian. Sölve Vatnaborg och världens Charger så är han nu 4-1 till Wojciech. Var det Leo? Du kan ganska lycka fortälja om att stå när det är Atlantis och Maria. Det är inte mål kom. Ja, så kan du ganska lycka räkna på det som är skiljet alltså om B6 och 3 vinner så är det väl inte nog för Wojciech att Sorgan vinner. AK och jag lär ju skilt här rätt nu har vi inte stiga talla från fyra men det kan stå på pysch göra på en väg det kan så lucka inte på du kan räkna sen där. Ja, det så. Men här är alltså här är en sniv och här är öliga gott lä och Wojciech kan levna här vid Sunche och här är jag ser här blå för isen att de visst Reich och de är kommen och här är här är inte väver men det är lycka lätt att jag här ser det gott lä av Wojciech som narskast är att entervinna förmästarheten nu. Färra där skulle det inte hänt det bara vara en seger från att entervinna förmästarheten. Det kan det långt bliva. Nästa omfärre och ta man att spela i Runavik mot NSOI. Men så inte känner ut Runavik så tror jag att det inte Wojciech några återbuss. Men det börjar välja Lucas, det börjar välja Lucas. Att vi får samma förmästare i 2016 som i 2016. Här är distan halt i Fairness Center och i tomgångt Wojciech kan det täljer. Jag är glad för att det här var där i 8 4-1 och jag alltid lyckas att vi efter halta på bollen och kan rädda ganska släppa undan en skrattlig här. Är det en dente och det högsta till Daniel Alejna till Kristoffer Jakobsen. Så finner han inte Daniel Atter, där är Hannes Jakobsen som färran.
Stått till Atla Gregersen som är i äkta brottsläge. Han ganska sinter i panik. Det är ganska inte nöjt. Sparskar våra bulten. Mest många stannar för det och tar inkast till UIF. Flyttar Lambanon till Kristoffer. Går fram till Daniel Lerch. Det får fram vi en. Där ska brottsläge matchen och Vujcinge med vänta så vi någon och så är det Andreas Slav Olsen som tacklar bollen från dem och så för Vujcinge och jag heter så någon agent och kontroll alla på. Så vattnar man Norska brottsläge och finner Hans Paula Samuelsen och så 5-1 till Vujcinge. Och man måste säga ett typiskt Vujcinge-mål. Vinna bollen av målstållinjen och så gång det kött. Där gånger Ölja kött hemvägen och vi går nevlika finner Salve Vattnamar, Hans Paula Samuelsen som eisne vi går nevlika ökar till 5-1 till Vujcinge här mot UIF. Så fyrbils kunde gå champagneflaskorna i alla för någon. En löt att säga men hemvägen här kommer så näck mål alla tog att till kött att de ska jaunar emot B36 och att Sorengan skorar ett mål så kunde proppa ner för ja. Här är boy Reiner Pedersen som har bollen näck in i Vujcinge-hallen. Och här är så Daniel Lerch och i Misran. Andreas Lavalsen. Och finner Laval god elbring för Andreas Lavalsen. Men UIF kommer i mitten. Får bollen näga nia men Hans Jakobsen till emot sig det fjärde av beina vägen om att riva nu aldrig det är spelglädje här så Vujcinge och här hugga sig komma så in i brottslägen här där så en dente som blockerar nu är det sen det tar lite bollen på UIF när så är då kan man göra sen där kvarjon utan Näkra risikon, det kostar inte. Där har vi så mycket trycka Laszlo. 5-1, det blev hotnaspark till Vujcinge som Hans Paul Samuelsen för att tagga. Vujcinge och han ränner att finna Salva Vattnamar som ska halvflukta mot målen. Det gör nästan räcker inte nog väl och det blir målspark till UIF. KF här så är det efter här. Jag håller kanske vi säga en 8-9 minuter efter vanlig lagtränare. 9 kanske. Jag vet touch. Ja, touch. Ser också så fullt väl vi är. Och så skiftar UIF ut. Daniel Lerchna för ut. Och in kommer nummer 11 Fredrik Paulsen. För en plats till Daniel Lerchna ut i högsta sida högra vänster. Valsparser för UIF kommer. Stått till Bo Reiner Pedersen. Efter till Malverian och UIF. Nu må jag bara röjna minna ska se att det ser ejta till att det får räknas ut att domare sig han i lektion. Skrattar sånt där. På Reiner Pedersen. Stått till Endente. Efter till Boa. Sänder utanför Eknan Brottsläge. Efter till Petro Tarancon. Och så är han om att spela Lavalfryan. Fix detaljer här från UIF. Malverian Henry Lindart Jensen det lukar vi att UIF spelar Lavalfria men Malverian och UIF kommer så ut och hvis det minnas han själv kolumbianska Malverian René Higuita så var det bästa Higuita-stil han mest så fitta i Lavalfria när han fixar venting här så var vant till det. Pastor in i Vujcinge Malverian Elias Rasmussen stått ut till Erling Jakobsen alltså så det akkurat händer här i 5-1 till Vujcinge och Eve Jung för första steg vi 16 här i det och det vill alltså säga att Vujcinge nu bara en seger från förmånsrätt någon ettla skulle skala jauna och Sorengan lagt sig 8 mot KU eller skulle ta vi ända lite sönder där så det förmånsrätt det
Här är Kristoffer Jakobsen som är bollen näka in i Witching-hållene. Men finner inte näka viläggare istället för Witching ifrån någon. Här är det som Andreas Lava Olsen. Långt fram till Laval. Och fan helt smälten in i Jadageran. Sätter förra. Laval, det måste identi här ute i högra sida. Larska så brassa någon. Finns så vatten han är på 8-4 brassa mitt fyra. Vill gärna skjuta men spelas utan till Laval. Han vill gärna komma in inlägge. Här finns så från Benjaminsen så det mest mycket kör för att slå skjuta men vi löt nu UF-arner, 4 så bara lagt en näka långkor atter. Hans-Jörgen Djuro slittar den i UF-prostein här i bära Malvering. UF, Henrik Lintard Jensen. UF-arner har bollen av Eknar i halvan. Stått utanför prostein, Tarakon. Och hette blivit till en dist här och vi faktiskt spelar på ett av livet. Här händer inte näck för lötene. Och jag får spela Svinnamettlen. Kristoffer Jakobsen är han uppe vid milen. Jag kom nästan kalla det för maltorst. Malen kommer som nästan ur en maskintjuv. Det låter ju i sätten halvlek. Men nu har vi några minuter här. Inte mal och vi är ju i dörrkrondist. Maria och så sankar ju tänka att du kan ganska lycka repetera stövnar och i hinnon distnon. Så är det Laval Bjarja och Laval kommer om att brassa i matchen. Färs inte skåta. Jag bestämmer nu att 3-2 mot HP. Krasso. Paul Samuelsen. Hans-Jörgen Djuro ser för att räkna öjligt ett land nu. Han ska lägga min av inte men Witching är väl upplagt där. Salve Vattnamar här. Finner hans Paula nej, det gör han inte. Boje Reiners Pedersen. Jag bara ner. Boje Bjarel. Helder på bollen. Det är sen där inne i Elias Rasmussen. Så vet inte vad för att efter det ganska en gå 5 minuter eller. Ja, här är framvis 5-1 till Wojciech och tar en utskiftning nu. Hans-Jörgen Djuros förut. Alltid är det ganska 5:30 alltid eller så. 4 minuter så där efter. Och en kommer nu är det här. Domaren kommer han är i ring konstant och lugga så kör vi så är räknar ödetla. Jag vet inte klar hitcher utan att skriva sånt där. Jo till oss Dalheim Rasmussen which in för Hans-Jörgen Djuros. I know. Inklusive spelar någon tror Witchinger för att vi Shale 5 står så ja. Kramler 2 yard så kommer andra in isen till Jakob Vattnamar Olsen och men för Adesina Laval. Adesina Laval spelar gåendest, skorat 2 och lagt upp till ett mål. Det här målet till 5-1 som Salve Vattnamar skorar igen. Annars skorar Laval 1-4 halvlek och 1 i sätten halvlek. Ja, här är alltså 5-1 till Wojciech och här färger vi nästa mot rätter och Maria Ischiliato för att kan kosta konkurrensen.
Dente åter till Malvarian. Så vi till på 6-3 framvägs för att David skala. Så det här kostar gånger i Sorøtne. Framvis 0-0 mellan TBF Sorøy och KAI. Så det är vi checkar för att runt det är vi en mål i att säga att det är snäckt och jätter. Men det här har spelat en till alltid. Atle Gregersen. Ja, fixt det. Han spelar samma sen. Ser han fixt. Vi har spelat i resten. Kunde vattna mer. Vi inläggs någon. Antan tacklingen var väl tajma. En annan ska jag här sån. Ja, så ta lever en kan vi säga, men inte mer än så att nu är det Witchingarna så öliga nervi. Här för att vinna om man låter till anchen i om det 5-1 till Witching efter att det var 8-2-1 i halvleken. UF är bollen och låtna där in i Witchinga hållna Kristoffer Jakobsen spelar bollen där runt till Frittla för Lampanon långt rätt räkna halva till Petro Tarankon Stottelbo Raiders Pedersen åter till Tarankon som kommer in då Witchinga halva nu kanske det så åter till Tarankon och Witchinga vinner bollen Adam men missar så det out till ett inkast. Jag vet ju det för nu tror vi la färdig gång vi tog in oss damerna och lagt att säga det är en halvtid vid det 2 minuter rätter. Får jag vita. Hans Paul Samuelsen är ett inkast här. Ja, äkta halvtid ut i högra sidan för bollen ner. Witchingarna bitchade alla upp. Bollen i mitten det från Benjamin och man är vänster till Hannes Jakobsen. Spelar stottar Nevar Elvringar i löten Witchingarna. Ja, så säger det akkurat och kött så missar där bollen. På Raiders Pedersen för ner Kristoffer Jakobsen. Fin där Elvring och man och i högersidan. Och så skulle det komma en skott i här fullfringar där där men här är inte Lajo. Det var som så ett all right skott. För kanske en meter eller så vi så in av mål men i halt jag är att Elias Rasmussen skulle nog teacha om han var innanför så läs att jag för nu härifrån. Malspark till Witching ta för Självor Elias Rasmussen attacka och han ser vi spelar när chansar att det kommer bara från nia men det har inte hur. Atle Greger säger ni kör ju hotell och ända 5 meter när framme standa och han räknar brottstime men det ganska lugga match till att Witching kan få fatter och Baltman men nu är det så fullfringande det får han där missar så bara vägen att hans Paul Samuelsen i mitten där från Benjamin sen även in i mitten hans Paul för så från honom go Elric från hans Paul helt om han och hotne och så spurning om Witching of fatter on the jether inte och tar vi målspark till UF. Ja, så en så vi ser här 3-2 mot Nolsjö Väster och Tjär Självant det att ja, för sådana i anlägg så är det väl outjust så det tar inte några nya flyttingar vänta mer här väl liot nu Lars Müller Bruksla för sista för Witchingur övertage ett störst fet vi måste att intervinna förra mästarheten vinna hela 5-1 och UF efter att ha varit 8-2 i halvleken och jag må bara säga att här är Monera att de här resten nummer 1 emot nummer 2 och har ställt till Tojer ganska inte så väl i allt att UF till Tojer så det för att spela gå fotboll så ta i outgående stöv när vår ta konta till Sköntar UF är klara inte samt emot det alltid ta och Witching kan det välja sätta för så 5-1 här till
Viking mot UF samröver där för vi att göra och man löto och där för vi att lägga ut av hemsidan och tjocka samman vi ett mål någon från. Men för först för vi att tacka för det här och förklara.